Hallå bloggen, nu är det morgon på kontoret och det var min hand där. Där sitter Hanna, hon är jättesöm idag, eller hur? Mm. Och det är också så här att Noah och Hanna G är på väg in. Vi ser. Hör du? Jag hör dörren stängs. Där kommer de. Hallå Noah! Tjena, tjena. Vi gör blogginlägg här. Tjena. Det är det första du får med mig idag. Nej, det är härligt. Nej, inte första, du har ju kört bilarna hit. Ja, jag är här på att blåsa i dig. Va? Varför då? Galet vad det blåser. Är det blåsigt ute? Det tyckte inte jag. Nej, det tyckte inte jag heller. Nej. Men, det är väl bara jag som är lite fjolig. Det är så här att Noah är lite blåst. Nej, det är absolut inte. Han är inte blåst. Det blåser väldigt mycket i Kina där han har varit idag. Vad blir Hanna av nu då? Hon blåste det. Okej. Nu kommer hon tillbaka till hörnan. Hon måste också vara med på det här blogginlägget. Var det kallt också Noah ute? Hanna! Hon låser dörren. Hon låser dörren så det inte ska komma tjuvar. Vi vill inte ha tjuvar på kontoret. Daniel är nämligen ute och jobbar någonstans. Där kommer hon. Hallå där! Du är med på bloggen längre. Nu får alla vinka och säga hej då bloggen. Hej då bloggen. Hej då bloggen. Och där. Där trycker man av.